Likvid legend, alltså... Legend är ju... Om man tittar på kartor så finns det olika tecken liksom i kartan. För sånt i landskapet, alltså... Ja, men skog eller bro eller liksom... Och sen finns det en... Alltså teckenförklaringen kallas ju för legend, alltså... I mina målningar så ser jag... Jag ser mina målningar som både kartor och som... kartor med olika tecken för olika saker, men också som... de är också som teckenförklaringar på samma gång. Och allt det här flyter ihop liksom. De refererar till varandra och en teckenförklaring refererar till något till terrängen som i sig är en teckenförklaring. Och allt det här är väldigt flytande. Det är därför jag kallar det för likvid. Likvid legend alltså. Vad ska jag säga mer? Jag står nu i en tillfällig ateljé här på landet. Det är inte så stort och sådär, men... Till den här utställningen fick jag jobba väldigt snabbt och det var ganska bra för att... vanligtvis så tar jag väldigt lång tid på mig att göra färdig en målning, men nu fick jag... Nu hade jag inte så mycket tid att fundera, så att det tror jag var... Eller det var ganska befriande. Att jag kunde liksom köra på lite och inte sitta och grubbla så mycket. Så, men jag blev ganska nöjd. Att vara tillbaka här i ditt barndomshem. Mm. Jag tänker på den här lite annorlunda färgskala. Som jag tänker mycket på så här lite 80-90-tal. Kan det, stämmer det? Jag tänker att du har varit här och kanske blivit påverkad av dina... Ja, men gamla leksaker och såna här grejer, kanske. Ja, det är ingenting jag tänkt på direkt sådär, men visst, det är väl kanske det där med att man gör, man skapar det man aldrig fick som barn och liksom, ja, man hade ju väldigt starka intressen i den åldern med saker som man tyckte var coola, det häftiga färger och liksom... Men jag vet inte.